Jingle bells, jingle bells, jingle. Tack gode Gud att du är här, älskling. Joho, nu är jul igen. Morbror hjärt är full, så att det är lika bra att vi börjar dela ut julklapparna med en gång. Okej, okay. Bra då. Hoho, hallå allihop, titta vem som är här. Hej, idag, finns det några snälla barner? Är det morbror hjärt? Farsan, jag fattar ju att det var du när jag var sju. Nej, pappa är ute och köper tidningen. Ja, han. Ja, ska vi dela ut, vad heter du min lilla pojke då? Robban. Robban, ja. God jul Robban. Ska du få en liten paket? Ska vi se vem som får första paketet här, Tomten. Jag hjälper dig som vanligt. Ja, så det gör det, ja. Åh, vad trevligt ni har det här. Och granen är pyntad. Titta här. God jul morbror Hjärt. Jaha. Det var han som skulle ha det. Ja, vad kan det vara? Varsågod och god jul och god fortsättning. Ja, du ska rimma. Okej. Okay. Här gäller det att dricka och inte sitta där i stolen och bara hicka. Ja, det var bra. Ja! Schysst! Ja, det var inte dum. Nej. Är det okej? Okay? Är det nästa paket som ska ut här? Men Fredrik... Va? Ge honom en flaska whisky när du vet att han har alkoholproblem. Ja men alltså det är ju jul, det är bara jul en gång om året ju. Här står någonting här, nu ska vi se. Till min son från pappa, god jul. Fast nu vill ju jultomten prata lite allvar innan du får den här julklappen, eller hur? Ja, varje gång du ser denna ska du tänka på far är god och mor ror. Nej. Vad tomten försöker säga är att du får den på villkor att du skaffar dig jobb, slutar stjäla bilar och... Inte bryta sig in i grannarnas hus. Just det. Ja. Där har du. Lovar du det nu? Ja. En kofot. Schysst, farsan. Ja. Men tomten, ett inbrottsverktyg. Varför ger du honom det? Jag har sett det. Ja. Nej, men du vet, det här är ju mest som ett varningstecken att du inte ska springa runt och bryta upp, utan den ska du ha när du hjälper pappa i garaget. Med olika saker som vi ska bända upp, lådor som jag har skickat. Där ska du använda den till, inte till något annat. Ja. Vi fortsätter. Ja, och där var någonting också här. Nu ska vi se här. God jul, Margareta. Är det du? Ja, det är, som jag inte skulle veta det. Robban och Maggan. Ja, god jul Agneta står det på den. Alltså, jag stod, det stod så fel här. Ja. Jag tror det blev lite mycket glögg idag kanske. Ja, Agneta, då kan du ta. Ja, varsågod. Ska vi rimma kanske? Ja. Här sitter vi i soffan och är lite fin. Men öppna detta och ta en pralin. Vad fin. Men vad är det här? Ja, de är pralinfärgade. Ja, de är pralinfärgade. Ja, har hon fått en likadan så att du ger min... Ja, ta tre, betala för två, sa de. Ger du min syster sexiga underkläder? Nej, jag tänkte om jag ändå fick en på köpet så kan väl hon också få en. Hon har väl sitt också hemma privat. Va? Jag får något mer här också. Ska vi se. En biljett med övernattning för tre i Tallinn. Ja, det är inte dumt. Ta tre och betala för två bara. Hur tänker du nu? Hur tänker du nu? Med sexiga underkläder och biljetterna! Ja, men snälla Rara, ni kan väl ta det nu? Vad fan, här har de gått och ansträngt mig! Jävlar mig! Jag har ju för... Ja, det är så fan det! Mamma! Gå ut och skäms mig! Jävlar förbannad! Farsan! Ja? Nu har du förstört en julafton till! Ja, ja! Alltså, vad fan? Jag har gjort... Vad har du egentligen emot julen? Jag hatar den. Det värsta jag vet.